Ja. Oj! En dubbelklänning! Yeah! Yes! Ja. Tulpanen. Med tulpaner från Amsterdam. Åh, en. Tre. Vass. Lite vass, va? Ställ ifrån dig blomman då, och så trycker du igång pollen igen då. Låt. Jag har inte tvn på. TVn är inte på. Så, vi lägger den där då. Så, och så trycker du på. Yes. Så, och så håller vi i tyglarna med båda händerna. Så där ja. Jiha! Och Bob. Ska du hoppa av? Ja. Det kan du göra själv. Vet du det? Om du lutar dig framåt. Om du... Jag håll händerna så. Kan du gå ut där? Och så lutar du framåt. Lite grann. Och så lägger du benen så här. Bakåt. Bakåt med benen. Så. Det kan du göra. Vad bra det gick, Edvin.